aldrig i mitt liv mått bättre än jag gör just nu i den här perioden i livet. Och det är verkligen ingen överdrift när jag säger så. Dels är det liksom kanske så här lite sorgligt att jag inte har mått så här bra i mitt liv för att jag är 37 år. Alltså jag tänker att det har tagit sin tid. Men allting föll bara samman liksom. I våras. Så hände det så många saker och men jag har aldrig mått så här bra. Jag tycker också att åldern hjälper, ärligt talat. Alltså det är ingen som berättade för en som kvinna liksom, att när man att någonstans efter från 35 och framåt är det då man blir så här, jag vet inte. Det infinner sig ett lugn, ens självförtroende och självkänsla liksom balanseras upp och går upp. Det är jättesvårt att säga, men jag tror att mitt bästa projekt måste ju vara liksom hittills Kärleksattacken i radio, men för att det var också en situation att jag hade en vision om vad som behöver göras, att det finns ett behov av det här, alltså med andra ord, det finns folk som, det finns en publik, det ligger rätt i tiden att liksom att, och jag hade ett kulturpolitiska mål med att göra Kärleksattacken, men det handlar också om att det var en idé som ingen annan hade gjort, och hela idén grundade sig på någonting som inte fanns. Alltså svensk hiphop var inte ett varumärke som ett begrepp 2006 när jag fick den här idén. Så, men jag visste, min intuition jag har liksom sällan fel när jag vet med mig att det här ska göras. Så det var liksom väldigt svårt att förklara och få med sig folk på det där. Och jag fick nej flera gånger i radio av radiocheferna. De bara, vadå, ska jag pröva om svenska, vad är det här för något liksom? Fan. Men sen så det fick ju sluta med att jag fick göra det liksom i smyg typ. Alltså det slutade med att jag fick nej flera gånger. Jag visste i magkänslan att det här är nästa grej. Det här är vad som ska göras. Och cheferna var på semester. Och det kom in en vikarie, en kille som heter David Silva med ett stort afro och så här bohemiska kläder. Och jag bara, han kommer fatta mig. Så jag satte mig över lunch med honom och frågade honom så här, om du verkligen kollar på ditt kontrakt, om du verkligen bara läser vad som står och inte vad som är brukligt att göra, kan du starta ett nytt program med mig? Då hade jag redan fått jobb på radio alltså i ett aktualitetsprogram, men jag vill göra svensk hiphop. Och han sa till mig, om jag verkligen läser vad som står här, det är klart att jag kan göra det. Så då började vi bara göra det här programmet som alla cheferna, 3 närmare sagt, hade sagt nej till i massa månader. Medan de var på semester. Så då började vi bara göra det. Vi bara hijackade hela skiten. Så när cheferna kom tillbaka från semester så var det så mycket demos i posten. Det var så många e-mail, streamingsiffrorna var så höga på det här programmet om svensk hiphop som de hade sagt nej till. Och så vad som faktiskt hände var att de låtsades aldrig om att de hade sagt nej. De lät mig bara hållas. Och sen blev det här liksom efter flera år, alltså Sveriges hittills största forum för den svenska hiphopen, där den nya generationen breakades och gjorde sina första, andra, tredje intervjuer och liksom skrev in sig själv i historieböckerna. Ett lands absolut största forum för svensk hiphop någonsin var alltså ett program som gjordes fick födas mot alla viljor och odds. vi liksom, ibland får man bara göra en fuling när man vet att man har rätt. Och så gjorde vi det bara. Att jag måste skynda göra verklighet av olika saker. Det här kanske låter väldigt mörkt, det jag säger nu. Men om jag säger med ett leende kanske inte blir så mörkt. Men jag är oerhört driven av döden. Vänta, jag ska förklara. Alltså jag är verkligen det. En fördel
är att jag är oerhört medveten om att det finns ett slut. Men att jag lever bara en gång och att det kommer att ta slut, men också att jag vet inte när det kan ta slut. Så att jag har bråttom. Och det finns drivkrafter i mig som driver. De drivkrafterna är oftast på något sätt, de grundar sig alltid i någon slags rättvisetänk. Att jag vill ställa någonting till rätta. Att det finns en obalans i rättvisa på något vis. Och ur det så föds det konkreta kreativa idéer och saker jag vill göra. Och de idéerna är en lista. Enda grejen är att det hela tiden föds nya idéer. Jag tror nyckeln är att jag inte släpper idéer utan... Ja. Du kan avsluta dem också. Ja, jag tror att det är viktigt. Det värsta jag vet. Folk som har massa snack och ingen verkstad. Ja, men typ så. Är du en entreprenör? Jag tror det. Alltså, vad gäller att kunna liksom läsa av samtiden, analysera trenderna. Vad finns det för behov rent kulturpolitiskt, demokratiskt? Alltså allting jag gör hamnar i slutändan i någon slags här, det låter liksom som att man sätter sig själv på höga hästar, men det hamnar i en slags politiskt behov. Mitt nästa mål är att göra liksom en helt independent typ av tv-produktion på YouTube som kommer ha en stor tyngdpunkt i musikjournalistiken eftersom jag är musikjournalist, men det handlar också om att till exempel det som hände 2014, 2013, 2014 och det som till exempel media kallar för de här Husbybränderna. Det som liksom hände då när väldigt många bilar brändes i väldigt många förorter i Stockholm och runt om i Sverige förändrade till exempel väldigt många. Den händelsen har varit helt avgörande för vad jag vill göra nästa år. Det fick mig att känna så många saker. Bland annat så insåg jag att det finns ett behov av plattformar där berörda människor kan själva få sätta ord på sina upplevelser. Jag tyckte det var oerhört frustrerande och sorgligt när den grejen hände att liksom ordet var liksom, mikrofonen på något sätt var överlämnad till journalister på dags- och kvällstidningar som själva inte berördes av det som hände och själva inte hade intuitionen att förklara liksom på ett mer korrekt sätt varför det där hände. Och att det fanns liksom avstånd mellan händelserna och de som hade ordet att berätta om det. Så jag tycker liksom inte om känslan av att människor, till exempel i Husby säger vi, när människor är överlämnade i händerna på andra och inte är autonoma, inte har en egen röst, inte har en egen öppen mikrofon. Så delvis är ju målet nästa år liksom demokratisera liksom, vad ska man säga, överlämningen på något vis. Och det gäller inte bara för förorterna utan även för kvinnor till exempel. Alltså att och jag känner igen mig där skitmycket liksom, att vi kvinnor är rätt trötta på att beskrivas av andra, tolkas av andra. Utan vi behöver liksom kunna få berätta själva om våra historier. Det finns faktiskt någonting så konkret som ett kvinnoliv som är väldigt specifikt för kvinnor som inte går att liksom komma undan ifrån och liksom att man kan sätta ord på det. Jag har själv befunnit mig ganska mycket i en mansdominerad värld. Alltså jag brukar få jättemycket props för att jag liksom klarat, vad ska man säga, klättrat och tagit mig fram i en väldigt mansdominerad arena som till exempel
dels musikbranschen i stort men också hiphop-arenan som är oerhört mansdominerad och alltid varit och också präglas av en slags machism. Och i alla år har jag fått skitmycket props för det, för att jag liksom tog mig in där fast egentligen inte hade något pass. Jag hade liksom inget där att göra, jag hade ingen inbjudan för jag hörde inte till hiphopen. Tog mig in där och tog mig fram och upp, hur man nu ser det. Och där har jag varit jättemånga år, men sen så behövde jag ju sluta göra det programmet för att själv komma på att jag är kvinna. Jag har liksom inte varit medveten om det och liksom få inlevelser av det så kallade kvinnolivet. Saker som kvinnor upplever i världen som är specifikt för oss liksom. Och de utmaningar det innebär att vara kvinna. Och det som gör oss på många sätt extra starka, som vi har extra utmaningar. Ja, så jag vet inte, det kom sent men nu vet jag. Det som är så intressant med MeToo-kampanjen är att det finns ingen kvinna som är överhuvudtaget överraskad av att det är så mycket berättelser om sexuella trakasserier och övergrepp och sexism liksom, som florerar runt i ett kvinnoliv. Det finns, jag lovar dig, det finns inte en enda kvinna som är förvånad över att det är så mycket stories. Vi vet det, vi visste det redan. Det är som att fråga en afroamerikan om han eller hon är förvånad över att rasismen är vardaglig och hela tiden där i vardagen. Så här, ingen är förvånad. De som är förvånade är den som inte har varit med om det. Så att, nej men det är inte alls konstigt. Jag tycker att det var skönt att mängden och frekvensen av vad ska man säga, sexuella trakasserier och kvinnoförtryck får komma ut, får liksom spegla sig mer. Det är fett, att nu är det inte bara vi som vet. Det som är sorgligt tycker jag med hela den här grejen är att om jag säger det här, så de som kommer tro att jag överdriver är också förmodligen de som inte är kvinnor, men helt ärligt så jag vet inte en enda kvinna som inte har varit med om någon form av sexuella övergrepp eller trakasserier eller till och med våld mot sig. Det finns liksom ingen, det här är så himla sjukt, men det finns ingen kvinna i min familj som inte varit med om det. Ingen av mina tjejkompisar har inte varit med om det. Alla har varit med om det. Jag har själv varit med om det. De arbetsplatser jag har haft, de kvinnor som jag har liksom kunnat prata längre med och kommit lite närmare, har alla varit med om det. Och jag själv har liksom varit med om det kanske. Jag skulle kunna göra en lista. Jag vet inte. Det blir väl i alla fall 15-20 gånger liksom. Så om jag är bara en person och kan säga det här, så hur stort är problemet då? Då är det ju skitstort liksom. Eller hur? Ja, men jag tycker det är jättebra att det kommer fram. Jag hoppas bara inte det dör ut. Att det är liksom så här, nu pratar vi om det. Sen om 6 år så är allting likadant igen och ingen pratar om det. Så måste man köra en ny MeToo-kampanj. Det vore ju skittråkigt. Alltså det får inte sluta. Jag vet liksom inte. Jag är osäker på om det kommer vara så. Jag hoppas det. Att det inte slutar.